ska vi se något superhärligt. Baxoms ikoniska läppglansaffärer i White Russian kommer till en hel makeup-kollektion. Häng med så ska jag visa hur du fixar en hel look med vår favoritfärg. Först vill jag börja med att visa den här paletten för er som är en blush och en ögonskuggspalett i 8 färger. Alla är högpigmenterade och har en inbyggd primer. Skuggorna kommer både i matta och mer glittrande nyanser för att kunna skapa enkla vardagsluckor och mer effektfulla smokey eyes makeuper. Den här highlighten är smickrande på alla. Applicera det silkiga pudret över kindbenen, strax över amobågen, i ögonvrån eller där du vill ha omedelbar lyster. White Russian finns nämligen läppstift med ett plumpande och långvarigt resultat. Full Force Plumping Lipstick är ett långtidsverkande och plumpande läppstift som fyller ut, mjukgör och återfuktar läpparna med hjälp av avokadoolja och hyaluronsyra. Självklart innehåller den också Baxams berömda peptidkomplex. De ger en kylande och pirrig känsla och lämnar läpparna fylliga och plumpade. Baxam-favoriten Full On Plumping Lip Cream finns självklart också med i White Russian-kollektionen. Applicera ovanpå ditt läppstift som en sista touch för att få de perfekta läpparna. För att avsluta looken så använder jag Baxams bästsäljande mascara som definierar, separerar och ger volym. Den timglasformade borsten hjälper till att enkelt täcka fransarna från rot till topp. Sådär, nu är vi klara. Nu har jag kört en väldigt mjuk makeup idag. Men med den här paletten kan du även få den perfekta kvällsmakeupen.